att skriva en insändare. Exempel 1. Kurs D skriver svar på en insändare. Insändare i en tidning. Tacksam för ett tack. Vad har hänt? Har man glömt att säga tack här i landet? Vi behöver visa varandra uppskattning. Det mår vi alla bra av. Jag satt på bussen häromdagen och bredvid mig satt en kvinna. När hon skulle gå av glömde hon sitt paraply. Jag sa till henne om paraplyt och vad säger hon? Oj då, och kliver av bussen. Inget tack där inte. Jag tycker att vi måste lära oss att säga tack. Tacka vet jag, tack. Nu ska vi skriva en kommentar till den här insändaren. Först tittar vi på strukturen för en insändare som kommenterar en annan insändare. Struktur för att kommentera en insändare. Rubrik. Presentera sin åsikt. Argumentera för sin åsikt. 2-3 argument. Beskriva situationer. Upprepa eller sammanfatta åsikten. Skriva en signatur. Exempel. Säg tack. Vad bra att du, tacka vet jag tack, tar upp det här problemet. Jag håller med dig om att det är viktigt att vara tacksam eftersom det är viktigt att visa varandra uppskattning i vårt samhälle idag. För det första känns det bra om någon säger tack till mig. Jag känner mig glad om jag hjälper någon och den personen visar uppskattning till mig genom att säga tack. För det andra så vet jag att ett tack eller ett glatt leende smittar av sig på andra personer runt omkring och det gör att stämningen blir positiv. Däremot vet jag att människor ibland inte säger tack för att de glömmer, tänker på annat eller helt enkelt är på dåligt humör. Jag tycker att man måste säga tack och att man börjar med sig själv. Om jag är tacksam så blir min omgivning tacksam. Om någon inte är tacksam så visar jag ändå tacksamhet. En glad paraplyägare. Här har vi rubrik. Säg tack. Rubrik. I det här stycket presenteras åsikten. Presentera sin åsikt. Jag håller med dig om att det är viktigt att vara tacksam. Det är alltså en som håller med den som skrev förra insändaren. Där den här insändarskribentens åsikt. I det här stycket så finns det ett argument. Ett argument för att det är viktigt att visa varandra tacksamhet och säga tack. Argumentera för sin åsikt. Här är första argumentet av 2-3 argument. Och första argumentet är att det känns bra om någon säger tack. Då känner man sig glad om någon visar uppskattning. I det här stycket så kommer andra argumentet för att det är viktigt att visa uppskattning och vara tacksam och säga tack. Och argumentet är att ett tack eller ett glatt leende smittar av sig på personer runt omkring och stämningen blir positiv. Det är det andra
argumentet. Och i det här stycket så beskrivs en situation lite som ett motargument. Att jag vet att en del människor ibland inte säger tack. Och sen förklarar skribenten varför. Man kanske glömmer, tänker på annat eller är på dåligt humör. Här beskrivs en situation, hur det kan vara. Och i det här fallet när man inte säger tack. Det här stycket är avslutningen i insändaren. Och här upprepas åsikten. Och det blir som en liten sammanfattning av vad man tycker om att visa tacksamhet och säga tack. Och den här personen tycker att man börjar med sig själv. Det är viktigt att säga tack. Och om man är tacksam så blir omgivningen tacksam. Men också att man är tacksam även om andra inte är det. Man ska inte ta efter negativa beteenden. Och här har vi en signatur. En glad paraplyägare. En signatur.